Okej, klockan är kvart över och jag drar igång. Så vi börjar med lite grann allmän information. Ska vi se om jag kan switcha över till det. Det är inte rätt skärm, men nästan. Där har vi Emacs-buffern. Så först en liten not om det här med kursboken. Jag har gjort smärre justeringar egentligen i kapitel 3. Jag försöker titta över nästa veckas kapitel hela tiden. Men det viktiga är väl bara att påminna här om att kursboken finns. Den är uppladdad på Canvas-sidan. Så att om man tittar under rätt fönster här, under filer, så finns det nu två snapshots. En från 17 januari och en senare då från nu i helgen. Och det är bra att se till att läsa noga det som finns i boken. Nu är det ju inte kanske bästa stället att läsa den just i Canvas, men man laddar ner den så kan man läsa den sen. Det är nästan lite segt annars. Sen har jag fått en del kommentarer, eller jag har noterat att en del problem har, för det är studenten har problem med att kopiera kod från PDF-en. Och det finns minst två skäl. För det ena är att PDF har lite egna idéer om vilka tecken som är vilka, så att ibland får man andra tecken än man tycker man ser. Medan då Haskell-interpretatorn sen är väldigt petig och vill ha exakt det tecknet som fanns från början. Och det andra är spacing, alltså indentering, som inte alltid blir riktig. Och eftersom Haskell är ett språk där indentering är semantiskt viktig så betyder det att det kan bli lite trassel. Så vad gör man istället? Jo, man tar koden från GitHub. Så om jag till exempel klickar på den här länken som jag har lagt in i förväg nu då till GitHubs övning just 1.1. Om man nu vill ha bakfnuttarna och så vidare korrekt så kan man ta koden från GitHub-versionen av uppgiftstexten. Och dessutom, om vi nu följer den andra länken, så har jag på ett antal övningar lagt in förslag på lösningar så att det finns alltså fungerande Haskell-kod med kommentarer på ett antal exempel. Ni behöver inte läsa det här just nu, ni kan bara veta att i GitHub så finns det under L för föreläsningar och veckans nummer så finns det ibland en exercise solutions och övningslösningar där. Det kan vara nyttigt att veta. Ja, stark rekommendation här, läs boken. Kapitel 1 är vecka 1 i kursen. Så att vi är nu inne på vecka 2 och det finns normalt sett mer som står i boken än det jag hinner säga på föreläsningen. Så att läs allt som står där för det är relevant för kursen. Några frågor på det? Okej. Sen påminner jag om att vi har också kursutvärderare. Vi har haft första mötet och vi kommer att ha ett mittkursutvärderingsmöte den 3 februari, alltså nästa onsdag. Det kanske inte ligger precis i mitten av kursen, men det är ju tanken också att man ska se till att få återkoppling innan man har kommit för långt så att man hinner ändra saker ifall det är saker man vill ha återkoppling på som går att ändra. Så ni kan höra av er till de här eller om ni vill anmäla er som representanter för IT respektive DV så kan ni också höra av er till mig. Jag är alltid intresserad av att hitta idéer för att förbättra kursen eller förbättra materialet eller ja, upplägget. Okej. Tredje saken, lite grann status om de här bonusuppgifterna. Vecka 1 så var det 51 som lämnade in och 49 som fick en godkänd, det vill säga en bonuspoäng då därifrån. Så jättebra jobbat. Jag rekommenderar att ni fortsätter jobba på det här och försöka lämna in bonusuppgifter. Och förstås rekommenderar jag starkt att ni inte bara gör bonusuppgifterna utan alla uppgifter så att ni får ordentligt med övning. Och som jag nämnde förra veckan, det finns ungefär 20-25 timmar i veckan som det är tänkt att ni ska studera den här kursen. Så att, se till att schemalägga in tiden och utnyttja oss som, för att ställa frågor och motsvarande. Bonusuppgifterna är valfria, man får bonus men de behöver inte göras. Däremot labbarna, i det här fallet assignment 1,
är obligatoriska. Man behöver godkänt för dem för att få godkänt på kursen. Det finns två labbar totalt. Labb 1 har deadline på tisdag midnatt, alltså natten mellan tisdag och onsdag. Grupperna är nu formade. Det är 3 personer per grupp i de allra flesta fall. Och jag har sorterat ut några personer som inte verkade vara aktiva och gjort en liten grupp som heter inactive, som man kan flytta sig ifrån ifall man faktiskt är aktiv men var på skidresa förra veckan eller något annat. Det finns också en så att säga, låtsasgrupp som heter will not do assignment 1, eftersom det finns vissa studenter som deltar i kursen men som har gjort labb 1 tidigare, till exempel förra året. Har ni några frågor på labb 1? Okej, då är det sista punkten på administrationsdelen här är att det finns lite extra Haskell-material nu online. Jag fick några frågor under övningen och på mail om de här sakerna med enkla Haskell-funktioner som finns i preluden och var man ska börja någonstans. Och förutom att det finns förstås en massa annat material på nätet så passade jag på att spela in 3 snuttar av en föreläsning som jag hittade på rakt av, som handlar om funktioner som också nämns på olika ställen i boken eller övningarna. Så att jag rekommenderar att titta på dem där. Allt finns på samma spellista på YouTube. Okej, det var den mer administrativa delen av introt, så att jag ska ta och börja på den riktiga föreläsningen alldeles strax.